Sara och Laila Bagge måste spela in en demoskiva inför resan till USA. Den ska skickas till viktiga aktörer i Hollywood för att de ska bli intresserade och vilja träffa Sara när hon är där. Sara, hur hör du musiken i lurarna? Bra. Du hör den bra? Ja. Ja. Och du har din röst bra? Ja. Ska jag lära dig ett knep för att du är lite pitchig nu, att du sjunger lite småsur? Ja. Det är ett knep man kan lära sig när man är i en studio. Mm. Man drar bak hörlurarna, bara lite grann, så man hör sig själv här också. Förstår du? Ja, okej. Så hör du det här och då blir man oftast inte sur. Hon har en fantastisk röst och hon är uthållig och gör verkligen som hon säger. Så att jag tycker inte hon har någonting hon behöver jobba på för att hon är så himla ung. Skulle kunna vara koncentrationen, men jag måste ändå ge henne credit för att det är sol idag. Alla hennes kompisar ute i baden, hon står och sjunger i studion. Sara var nyligen på idolen Beyoncés konsert i Globen och bara måste visa bilden för henne. Och sen kommer hon ner här. Så jag är liksom så här nära henne hela tiden. Häftigt. Och sen tittar hon på mig liksom på något och jag typ började gråta. det var helt... Men det är mycket slit kan jag säga. Vet att hon står i gymmet varje dag klockan 8 på morgonen? Ja då. Varje dag klockan 8 på morgonen, även om hon är på turné, så står hon, så springer hon på sin sån här tränings... Rullband, tack. Rullbandet och sjunger sina låtar live varje gång och så står hon i sin... Så hittar man henne varje morgon i gymmet. Men vad kul då! Mm. Det var kul. Det är den typen av artist vi vill ha. Ja. Och vägen dit börjar med mötena i USA som Laila nu förbereder. Men då måste Sara träna på sin engelska. Då kommer självklart fråga, vad heter du? Hur gammal är du? Mm. Vad tycker du? Alltså de här vanliga frågorna, vad tycker du om att sjunga? Och det kan man ju svara på och svara i sömnen. Men sen vet man ju aldrig om det kommer någon fråga som man inte har en aning om. Det kan ju vara liksom, har några husdjur som inte alls har med musik att göra eller någonting. Då kan jag fråga vilka influenser du har, vem du tycker är bra, så det ska du tänka på. Influenser. Influenser till exempel, vad är det för typ av musik och artister du tycker om? Och vem du lyssnar på? Då skulle de säga, what kind of influences do you have? Eller? Aha, influence. Mm. Då vet jag det. Influence. Det var jag, ingen influensa.